Dags för en ny säsong av Marcus bjuder in. Och här på stolen i köket kommer det sitta nya gäster. Och jag ska laga de rätter som de själva önskat. Spännande. Mina förväntningar är skyhöga. Jag tror han är lite mer open mind. Men det vet jag inte. Jag har ju en dröm att kunna laga mat till mitt barn. Skål och välkommen. Det var så jävla svårt att få till en begriplig falukorv. Nu sladdar det iväg en bit. Jag vet inte var korven tog vägen. Nej. Jaha. Så är det bara, så är det borta. Var det konstig stämning nu? Jag hade ju lite passionsfrukt. Jaha, jag tror det var morötter. Två lagerblad. Inte bra. Inte lagerblad. Gillar inte det eller? Hata. Spänningen är olidlig, vill jag på.